God afton och välkomna. Jo, det är så här att det här är inget inslag. Det är snarare så att den inslagna vägen inte kan fullföljas, tyvärr. Utan det är det här med posten, va? Ni vet, posten, det är man vet inte vad man har posten idag, man säger. Och vi vet heller inte vad vi har posten i revy. Det står ju i programmet Postgången i akt 2. Men nu har posten bestämt att det ska inte vara i akt 2, utan det ska vara i akt 1. Så han kommer alldeles strax. Och sen är det här med möglet och det här med röken och det här, va. Det är inte så farligt som det låter. Så kära publik i vår revy, ut på gården ni behöver ej fly. Vår rök är inte farlig alls, för varken lungor eller hals. Blott lite tri och en del arsenik, så ingen anledning till panik. Det finns så mycket i vår värld som skrämmer upp oss på vår färd. Svarta rubriker gör oss så rädd, så vi sover illa i vår bädd. Men nyhetsflödet har ingen etik, så ingen anledning till panik. Du som idag är pensionär, tänk ändå vad enkelt är. Sin pension har blivit så lätt, gå bara in på internet. För det har väl lärt dig datateknik, då ingen anledning till panik. Och Gudrun Schymans avdragsrätt, hon missuppfattat på något sätt. Att få dra av det hon ej betalt, det trodde hon tänkt så fatalt. Politikerfusk blivit vardagsrubrik, så ingen anledning till panik. Och tänk så bra vi fått idag, om du är krasslig, sjuk och svag. Då finns ej längre sjukvårdskön, för snart har EU hört vår bön. I Bryssel förstår de vår problematik, så ingen anledning till panik, nej.